man får så mycket energi av att vara med och driva arbetet runt omkring. Vi är ju väldigt många som gör en hel del här alltså, så man känner sig inte ensam i den här föreningen. Alla kan göra lite, men ingen kan göra allt. Ja, Annika Örn Karlsson, ordförande i Vänersborgs IFs ungdomssektion. Ska vi börja med att förklara, vad gör ungdomssektionen? Ungdomssektionen jobbar ju för hela ungdomssidan, de från knattar upp till de som är 15. Där vi är med och ser till att de får en bra träningsmiljö, matchmiljö, hjälper dem få domarutbildningar och ja, det är väldigt mycket kringjobb kring lagen. Är det någonting med ledarna så kan ju de kontakta oss om de har några tankar och idéer om hur de vill utveckla någonting, så tar vi upp det i ungdomssektionen och diskuterar det där och tar beslut och så. Jag har ju två egna aktiva barn här och se den miljön som de och andra, eller alla andra barn och ungdomar får vistas i här, gör ju att man får så mycket energi av att vara med och driva arbetet runt omkring. Vi har huvudstyrelsen och sen har vi olika sektioner, dam, herr, ungdom. Japp. Och sen har vi en marknadssektion. Ja. Det här samspelet, går du att beskriva hur det ser ut? För du sitter ju också i huvudstyrelsen som representant för ungdomssektionen. Man har ju en del, eftersom vi har både tjejlag och pojklag i ungdomssektionen, så ska ju de någon gång till dam och herr är ju tanken då naturligtvis. Så att det är viktigt att ha en bra samarbete mellan sektionerna. Och då har man representanter från varje sektion i styrelsen. Bland annat av den anledningen i alla fall, att man ska kunna få ett bra samarbete. Har du varit aktiv i andra föreningar än Vänersborgs IF? Ja, jag har varit aktiv i Lingförbundet i Göteborg, började jag för många år sedan. Och där har jag varit både ledare och suttit i styrelsen också och varit revisor där. Sen när jag flyttade till Vänersborg för 10 år sedan så var jag även med i gymnastikföreningen här i Vänersborg. Samma roller, ledde familjegymnastik, barngymnastik för de yngre åldrarna. Satt också i deras motsvarande ungdomssektion. Men vi är ju väldigt många som gör en hel del här alltså. Så man känner sig inte ensam i den här föreningen. Att man får dra ett stort lass själv. Det är ju många som hjälper till. Sen kan det vara svårt, upplever jag själv kanske som förälder ibland i laget. För jag är också administratör i P06 då. Att få andra att engagera sig. Och man får ha respekt för att många har mycket att göra i vardagen. Och man jobbar och man har familj och sådär. Men det krävs ändå ganska mycket krafter att dra runt en förening på ideella resurser faktiskt. Och jag brukar säga att alla kan göra lite, men ingen kan göra allt. Det ska tvättas matchställ, man kan koka kaffe till en match. Det finns massor man kan hjälpa till med som ledarna då kan avlastas med. Och det är fantastiskt kul att vara kring ett lag tycker jag. Alltså de här ungdomarna är helt underbara att följa i sin utveckling, särskilt när man har barn som är med här i flera år. Det är ja, helt underbart tycker jag. Jag tror ungdomarna tycker det är kul när man pappa kommer. Och då får man också uppleva den glädjen som faktiskt finns i föreningen och i lagen. Vad tycker du rent generellt är viktiga frågor i ungdomsidrott som helhet? Att alla är välkomna, oavsett vem du är. Det tycker jag är det absolut viktigaste. Och att man känner sig trygg. Man ska kunna komma till en träning eller till en match och känna att man är trygg och att man inte ska riskera att bli utsatt på något sätt eller så. Annars fall så jobbar jag som administratör på en Montessori-skola i Trollhättan. Och jag är ekonom i botten, men ville sadla om för några år sedan men orkar inte sätta mig på skolbänken. Så det blev en win-win för mig faktiskt, för då får jag jobba dels med ekonomi men ändå träffa mycket människor på dagarna. Så att det är perfekt. Sen har vi hus och 3 barn och ja, så det finns att göra. Har du någon sån här avslutande hälsning till de här drygt 500 killarna och tjejerna som faktiskt spelar fotboll i VF? Att man ska gå ut och ha så himla kul, för det är det handlar om. En bra sammanhållning i sitt lag tror jag är viktigt, för då kommer glädjen med det. Gör massa kul saker ihop utanför fotbollen. Det får ju ihop laget något grymt bra. Det har jag själv upplevt.